Hej och välkommen till en ny video. Är du ny här på kanalen? Börja gärna prenumerera och ge oss en tumme upp. I dagens video ska vi titta på Let's Fish Movies största fångster. Nummer 1. Ja, den har jag fått på en gång. Åh, det är precis en gädda på. Det kändes som ett bättre hugg alltså. Det är bara att köra vidare. Jag såg inte. Men... ja, antagligen hela betet kom ju upp som en kanelbulle. Det kändes som ett bra hugg alltså, så att det... jag vet inte alltså. Där! Oh! Där kom man! Där kom man som ett... ja. Där kom man! Bra, vad grymt! Då har vi min största fisk för den här resan. En 92a. Riktigt rolig fight faktiskt. Den tog ju precis här vid båten. Och jag tror att det måste vara den här som var på innan. Jag ska få simma hem nu. Tack för fighten. Tack för att du höjde oss i tävlingen. På återseende. Jajamän. Nummer 2. Så då är det dags att göra lite förändring så att jag också får lite fisk. Då tar vi fram, jag tänker så här, nu, Ricky the Roach, den har jag fått på förut, den är riktigt fin. Du fick ju på den färgen, vad heter den? Headlight, ja. Så att den där åker på, och så får vi se om, jag kan bara hugga lite på mina grejer. Jag kan inte ligga efter med 3-0. Jag har haft en enda fisk över båtkanten. Här är skuggan. Den där kör vi på. Ja, men då gör vi det. Strax. Nej, jag har båda igång här. Så det är lugnt. Ja, det är lite tyngd den här. Kan det vara en den här är lång. Den är jättefin. Den här är jättefin. Oh. Du. Perfekt. Och den är slukad så fint också. Det är fan tag i hela betet. Jävlar du. Den är tung också. Ja, det är det nog. Där satt den du. Om man tar första ska man göra det ordentligt. Absolut. Alltså kolla på den här. 93 cm gädda, riktigt tung vårgädda, riktigt kul. Tog på en Ricky the Roach. Ska få simma hem. Tack för fighten. Bye. Jajamän, 4-1. Känns riktigt skönt. 90 fisk till att börja med. Ja, kul. Nummer 3. Lite större. Jag sa att nästa fisk från er. Ja, den är större. Ja, den är nog 90 plus alltså. Inte. Det är svårt att se, jag ser här inte ordentligt. Hjälp eller ska du... ja, du kan ta någon du vill. Sådär då. En 101a, klippte på en Westin Swim. Den stora modellen. Kristoffer fick han landa den åt mig. Ja, sjukt roligt faktiskt. Det var den här vi var ute efter. Så att, ja, en snabb bild på den här så ska jag få simma hem. Så får vi hoppas att vi kan ta en ännu större. Det gick ju hur skonsamt som helst. Det är ju femma. Ja, fan typ. Nummer 4. Den här magen ska jag inte borta så.
Vi åkte ut lite tidigare, eller de andra har inte kommit ut än. Och första kastet började ganska onekligen ganska bra. 109 cm och 9 kilo blankt. Inget PB, men en sjukt jävla fisk. Alltså den här magen är enorm. Nu ska vi simma hem. Tacka för fighten. Ses vi en annan dag och kanske hoppas vi. Jävla. Skönt. Inget PB, men fy fan vilken gädda alltså. Det är så jävla värd det där också. Det är så jävla värd. Kämpat i flera dagar. Wow. Dragit 90 fiskar, varit så nära 100. Och nu får Linus sätta den. 109 cm. Alltså, vilken start på den här dagen. Det där gjorde du jävligt bra, min vän. Nummer 5. Har du lugnt den? Sitter den bra där? Nej. Jo, de sitter jättebra. De sitter jättebra. Yeah! Den är kort alltså. Den är jättekort där. Den är tung. Oh. Kan det vara en 10 eller? Så på lösande. Nej, jag tror inte på det här. Nej, jag tror inte på det. Nej, han är för kort. Åh, satan så vit. Och jag bara skakar. Åh, fy fan. Pärs. Ja. Pärs. Med råge. 119 cm och 11,07. Åh, fy fan vad vi har kämpat. Vad vi har kämpat. Åh, fy fan. Åh. Tog på en bulltis i smurfen. Åh, shit alltså. Den här... Jag tror jag ska åka mer än vad du gör. Ja. Det kommer nog komma snart. Den här jäden ska få simma hem nu. Jag har också skakat. Jag kan knappt hålla i kameran. Det här ska poppas när du kommer hem. Jag är chaufför idag så att vi får vänta lite med den. Det blir ett PB-bad. Cigarr. Och en cigarr. Oh. Stort grattis. Tack. Oh. Fy fan vad jag är glad. Vad jag glad jag blir för er skull. När hårt arbete ger resultat, det är ni väl unnade. Hur stor är din största gädda? Låt oss veta det nere i kommentarerna. Tack för att du har tittat. Börja gärna prenumerera och ge oss en tumme upp. Let's fish.